Så får jag säga hjärtligt välkommen till FAXE kondi släpavnamna Tjaldur 16 år och med Kyndil och Marsla. Domare Neistin Simonsen och Kvinnur. Ja, här är så första Leygardagin nu släppa spela stepa final. Och nummer 21 SP. Målvaktsnummer första målsidan Tjaldur Neistin, Juna Marko, Leykardagin och Tjaldur Eo Morsdagskapten. Och domare Neistin Simonsen och Kvinnur. Och domare Eydnudeildin Tack för det och goda finalen som Og finalo innskjer Hallar Varsbaren. Og vi vunnet har vært en god første finale her vid Tjaldur. Ta først overlagt, og det altså tan heier i fatlen. Ta man opp i 16 år gamle, ur Neistin og Kyndil. Kyndil vinner sig i dessa finalerna. Han ska via koppa. Han utan favorit i Heinafjärs vinner 26-25 av Heinafjärs i halvfinalen. Neistin vinner söna halvfinalen 22-26 av StÍF. SLE som hever spalt svärfer i landskapinskene och gör. Och det är så heldig kjølsamma stormoner av Neistin. Här i distren senast han i var 15 januar här vinner Kyndil alltså 35-19 och så nästa linjen. Där nu man nog nästa linje. Och 7 december tar det alltså Neistin så vinner 22-22 och Kyndil. Det ska så vi sövna att och är som största Kyndil här. Vär så eisne onkur skai som hon kjom seg. Og så lais byrja line. Hetta avbra spennande. Stepavik och skifte vid Tjaldur som alltså blir brost igång. De ska lycka torska sätta bult någon. Karmar öjlir men neka så einfallt som en bulter. Det är allra mest alla tyttingar mest att spela vi. Neistin börjar vi Björk, Germain Jakobsdötter och i mål av vänstra vänster Jorun Maria Kjærbeck. Det är Sigrid Hansdötter som är bra att spela vänster backar. Av mine meta av flöten. Och högra vänster Asa Lea Seoul Elefsen Ness. Och högra vänster Hanna Thomsen. Och i målen till Kyndil ständer Femja Samuelsdötter Sol. Det ska börja för hästen av dem tja. Nästan hon och Sigrid Hansdötter som fär första brottskastet vid Tjaldur.
Här vill Arina högna till vank för att täcka det stigläggaren, men rimmar Bjärking från Femjo sammansätter Skjold. Vi går Bjärking här. Och vi fakna av Kyndilsfolkton här i höllene. Som alltså här var tjåstarsta vid att ge en omtalsöjning till det som är i kvinnefinalen och i Anna kvöld, Neistin emot Kyndil. Leper Hertes Højgaard Petersen av. Vi tacklar Midfield. Ja, så spelskipare av vänstra backen Maria Damdal och så här högra backen Emily Andresen. Och högra vånche Cha Kyndil Sigrun Leo Gottesen. Nu nästa vinner bollen efter. Och av vänstra vånchevär Helena Sundman alltså Pettersson. Nästan till Albe. Sikri Hanstötter. Meta Flöton. Blir tackla. Maria Damdal Olsen vid tacklingen. Arina högre tvang. Jag skulle spalt bollen upp. Men bollen dömd av Kyndil center. Hertes Højgaard Petersens lever och först nukt henne bollen i nätet. Helder till Vilderliga ver Hilton. Näka och domaren ger sig dreja att döma frikast. Men där blir alltså Hertes Højgaard Petersen som blir första målskytte i hötten vid Tjaldur. Och här högra vånche en Bjärking. Femja sammansätter Skjold. Men så får han inte helt i hässon på ett någon ute. Hanna Thomsen, Kjærbarst. Hanna Thomsen har bra vånche till Tortoinde Cha. Kyndil. Helena Sundman Pettersson för ska svara mot ut för att ha sett foten för vånchen till nästan som det vinn. Så undertals all upp från Kyndil. Maria. Emily Andresen. Och på skjuta. Bjärking. Björsk och i nästa mål nu vid Bjärking. Och så för Asa Tuskan det stä. Men Kyndil nära kom på plats. Sikri Meta flöt bra och bollen ner Laser Kyndil på stävion någon. Där. Oj, om man bra fint plats. Emily Andresen här men missar fotafäst i stövna. Nästan för inte kacknöst. Ivetalchas här i hela stövna. Jag ser. Emily. Maria. Helena Björn Midfield. Maria vi skott och ett rymmarskott där. Maria Damdal Olsen. Renneskott Midfield. Sidröja väl.
Hertes för om att få bollen. Nästa kedran. Asalia. Søljan. Och så släpper hon sig i Kjærvian. Kyndil efter. Kyndil släpper i sketchen. Misstag fra Kyndil. Och Neistin släpper framåt. Sen råkade i början för så 20 minuter. Men skulle just misstag mot till Kvinnur kunde inse. Men nu är det så vi har vänjat så vi har spelat så stäva finalen här och Askarne välja i rummet. Eller far ner att köra väl om sig. Är några platser Midfield. Etnas inte kör med av flöten att få en exposure. Det är en god tackling från Emily Andresen. Jag tror att få bollen fram i 5 år solid där. Ska man skjuta åt honom fram. Warm up here. Ranti Pedersen kom in för Kyndil. Högra back på den här. Ja, Hertes Höger Pedersen som alltså av vänsterbacken. Och Janne. Spelar samman med Emily Andresen. Och hon får ha gott köken på det Emily, men kan vi det? Där vill det vara frukast, men därför har kostat en utvisning till nästan. Asalia Nesvi. Som ska vara till 2 minuter. Maria Paulsen Hettestel spelar upp av Signe. Emily Andresen. Herges. Emily. Plus högra vänster. Aston Snut. Signe Leo Godsen. Så vänder sig. Och här är gott plats och i högra till Hanno Thomsen och Bölten sitter väl i net någon. Anna Malic och honom. Så nästan till nästan. Och så Bölten vi Klepper Anton och Helen och Sonvo Pettersson. Och Neistin kan föra fram av Dötja. Neistin kan föra fram av Dötja här. Mest av flöten kipa spelet. Hanna Thomsen in i högra backen nu med så med en utvisningsner. Oj och Michelin till nästan någon. Kyndil svinkar nästan till en länka sändning tvärs om mötlen. Och det är nästan inte. Och nu Michelin till Kyndil. Neistin sätter fotla fjärra med av flöten. Hanna Thomsen driver in av mina. Just av fullman är Neistin. Sigrid Hanstedt lever bra. Allt för hjärt och Sera går jag sökt. Bra Sigrid tja. Nästan någon. Ser en möjlighet och kvickliga snägen fram i Winström. Och Kyndil ska röna på sig här. Hej i Leksskráin för slutna. Här till Höger Pedersen.
Emily Andresen. Här det satt. Så Emily. Och så bara till läsa är frukast. 4 tacklingarna och Emily Andresen på ett arren. Här det Højgaard Petersen. Ja, in och björ över Hilton. Frukast. Maria Paulsen Hettestal. Spelar upp och så till Hertes Højgaard Petersen som skorar. Och ett toppskott från Kinsparsnon. Hertes Højgaard Petersen. Som alltså skorar i första mål vid chatten eller de kommer gå få här på plats. Här lever Neistin då. Och Sigrid Hanstedt rätt. Inne björ över tacklar väl. Sen direkt bestea. Innan för marsk. Mest av flöten. Assa Lele bra här men we're done for stroke. Kinsveien kommer fyra. Och så kan Kyndil fram igen. Näga plats efter. Till Hertes. Efter Hertes Højgaard Petersen. Gör Midfield. Ja, gott plats Emily Andresen. Kyndil har fått sig nu tisdag som. På flott nästa värna. Hurra borster. Neistin Jalve, Meta av flöten. Sigrid Hanstetter. Jor Maria. Poäng fram i. Jor Maria Kerbeck av vänstra vångrönse. Men Böltren släck poäng fram i Maljer. Plås Emily Andresen och träffar Stånstål i Harstedspultren. Nästan släpper till sketch någon. Men det blir bland också över Kyndil att spela. Så det är från Hertes Højgaard Petersen som nu är ordentligt för en stäffelse. Och så börjar Emily Andresen att flytta sig. Nens very nice. Meta. Sigrid. Han har ett fint avsvärn fram i och är tackla. Fort fram i. Mitten Kyndil och Neistin och brottskast till Neistin. Och så i 5-4 till Neistin. Sigrid Hanstetter. Det är synd och första mål i det. Nej, andra mål så har aldrig fått här på det här Neistin. Kyndil och Jarle Bjatter. Maria Dantal Olsen in efter och så Sigrid Hanstetter för att stjäla bult ner och den emot det och så skorar hon så i 3 mål. 6-4 nästan. Sigrid Hanstetter. Vi ser de 3 målen. Hon är storläggaren av bulten nu. Stjäler bult i själv och Kjellstad och hör tackling här. Emily Andresen.
Hördes Høygaard Pedersen spelar upp i undertal nu skulle detta. Neistin ut i Åregar Røylet her, Søljan med en Kyndil og undermanna her. Vi der 43 sekunder træt. Her. Oi, fer at Hamples skott av stem under omstøvnen. Neistin fer all upp, nästa Kvinnur hit upp på stora skotjan och säger jo, det är 25 sekunder här vid en lägare flera. Så det bara sätta timingen rätt. Där vi mäter flöt inte Sigrid Hanstötter. Heita lägaren löt ner igen för Kjollersjål. Men lofting från Femjo sammanstötter Kjoll. Rymmar Bjerging, Tria Bjerging till henne. Och så kan Kyndil föra fram. Släppa i skräsnon, börja fullmanna här om 5 sekunder. 6-4 till nästan vid spalt i 16 minuter. Hördes Høygaard Pedersen längt att jag vet nu är det fullmanna här och kvärt så backa nästa Kvinnur näga. Det hördes att det in i mål i siktet han stöter att det ständer fyra men Kyndil släpper på där släpper vi sketchen och för frukast. Just som det vandrar med att känna på allt kläppa handen och om så är frukast lite det över allt det stora. Hördes Høygaard Pedersen snäjer sig fram i Tria målet, Hördes. Hördes Høygaard Pedersen med sin tria målet. Skårar Esne. Till allra första. Månne fick sagt henne glömde rätt. Här. Plus övinstja till Jormarie Kjærbeck. Men en Bjerging, Femja sammanstötter Kjoll. Fight av en av fjord Bjerging. Björsk nästan man inte finns längre Bjergskar, men inte så är troffer stängt den flera färden här. Att det hördes på skjuta och så kommer Bjerging efter. Björsk, German Jakobsdotter, vi Bjerging i nästa mål någon. Det Sigrid Hanstötter. Måste mäta av flöten. Oj, länge bölter ut i högra. Hanna Thomsen. Oj, och så är det stigna, ja. Arina högna till vank. Vi går och striksballen. Och så är det stigna till Kyndil. Och till resten väl ettna. Maria Paulsen. Hedlestel. Vi stryker målet. Linus Sverra Kvinnur. Nu är väl Astrid. Neistin sätter gå av fyra. Katrin Roach Uisfeld kom in. Mesta av flöten kipa spelet. Så kommer Sigrid Hanstötter kan sätta fyra till Midfield. Ivar stölet, ja. För frukast för tackla. Maria Paulsen heter ställ vid tacklingsne. Oj, nästan om kläppen av bollen hånd och täcker där istället. Röna kallar Kvinnur för halta bollen i spelet. Maria Damdal Olsen, Hördes Høygaard Pedersen. Emily Andresen, kommer i fjärde, Björn Raus. Stämmer fram vid en och hon släpper för så ut fram i Hanna Thomsen, men Hanna Thomsen ser ganska skarpt. Det var det Katrin i alla fall. Katrin Uisfeld som ska ha vattla. Nästa Kvinnur som haltar och fast. Så Kyndil vi övertal nu.
Spelar för Jan och en flera Vötlund. Går omstöver. Innan strikna. Gott. Hoppas ändrar akkurat. Inne tja. Mario Paulsen Hettestel, men så skjuter de fram i. Och på skott tja. Sen ju nästa släpp i sketchen om. Eydnudeildin. 6 till nästan 20 minuter farner av stepa finalen till 16. Här är några plås, ja. Och inte plås samman om kommer. Och så går se Maria Paulsen Hettestel Kirskian gå han tar i hon och loftar bulten hon ner. Emily Andresen upp och skjuta och har skott och stunsta. Neistin släpper att vi sketchen någon. Och så fram i Alabats. Här är meta av flöten. Så ganska det här är plats i vinstrarna just det samman kommer. Halda tröst in efter. Sikre Hanstetter, meta av flöten. Och Reiner. Han bult i vatchum. Alltså ska jag sikre lavanchen. Men manglar sån en likare nästa all upp någon. Och tandlägaren vant av där här. Kyndil kan bruka 3 sekunder nu. Så just nästa kunde fullman här. Ta lägg på beina vägen. Maria Damdal Olsen som rönse. Men nästa vägen kommer upp av plats. Maria Damdal Olsen. Emily Andresen. Maria. Så Emily. Det är tackla. Ranti Petersen. Jag bra väl över. Frikast. Emily Andresen för akkurat lofta som bulten. Ja, så ett av inte spann vi Och Neistin stjäler bulten efter för Jalom. 6-6 nästan vi har spalt i knappar 23 minuter. Och så är första likebra vid Tjaldur Tietje. Och till Neistin som får prata nu i en minut. Här är alltså 6-6 till nästan. Och vi tar spalt i knappar 23 minuter av oss första stepa finalen vid Tjaldur. Och Neistin är fete framför men nu blir ju prat. Like bra. Och vi tror vi målskyttarna här. Sikrit Hanstetter och skral sortja för nästan. Hanna Thomsen tvärfärger och Arina Högtandötter vank ena fyr. Så för Kyndil här ständer Hertis Højgaard Petersen att Simon. Maria Paulsen Hettestel 1. Maria Damdal Olsen 1. Så menar jag vi tar center sticker vi Emily Andresen. Ja. Annars har notera Björsk Jakobsdötter och i nästa mål för ett svär Björskar. Och 5 sol för 4 Björskar och i Kyndils mål. Neistin om man har. Foten framför det. Men då lägger Janta här. Och i Kyndil 16 stepa finalen. Sikri Hanstetter det är bra för. Röjna spelar bulten vi är men finner en plats och den där vi har väl avgrejt varje stöva.
fra Kyndil. Hørte som Marie i fjellet midt fire. Det blir sikkert hans tror at det fyrir Neistin, så nega plass til, hadde bred plass opp til Hånd og Thomsen, og et ser stakla på en etter skått opp i langt malhåttene. Gode bølter vi er fra Katzen Roach Isfeldt, som dro Kyndils veileggeren til sønn. Retter Hørte Sager Petsen som leba. Enda som tackling. Maria Paulsen heter ställspelare på Sikne. Hørte Sager Petersen. Maria Damdal Olsen mitt fyrir. Hørte Sats. Tackla. Frukast. Maria Damdal Olsen. Hørte Sager Petersen. Det plass og vinstre. Ikke ordentlig. Men det halter bølten kvarant. Etter nega plass. Ja, og Dral, Tejen Gjørst og tar det omgang stort til at sette bølten så lengt etter. Missetna Kyndil støva. Varvet ikke binden det, og så kan Neistin lägga sig upp att de har 8. Här 8-6 till nästan vid att spalt i 24-25 minuter. Och Neistin spel nu för att döda upp i 3 mål. Meta flöton. Sigrid Hanstedt, Robert Henga. Men gå Bjerging från 5 och i Kyndilsmålen. Etna så inte. Etna så inte sett han i spel efter så Neistin färg runt och värjen har rundat sig att. Neistin skifter Asindro till Kjemer. Gia Jonathan efter en av striken här i Katzen Roach. Sigrid Hanstedt här. Katzen. Hon stämmer fram i här. Och väntar stycke målet. Katzen Roach utspelt. Vi målet. Rydde Jökning Kjol. Vi tacklar nog 60 i första syfte. Men gott mål från Katzen. Kyndil ska få det så här. Det kört där för det Neistin tar nästan i hål. Liksom att stryka i sin 3 målen undan. Att det hördes från det toppskytten mest Ejo och henne. Eisen från värjene. Björn now. Rotlas Leiksskráin. Och vi hilderna fast. Men bäst ett frukast. Och Miriam kan nästan kan fäcknast. Om det. Maria Damdal Olsen. Det är bra. Innan strikna. Maria Paulsen heter stel, men Jörsk Jermaine Jakobsdøtter. Jörsk Jermaine Jakobsdøtter ved Sunnen Syv Bjerging. Kom Malvian Reisen i Orga til Sunnratt. Her nega plass i Atteroms overgår spelling, men hetna sig ikke få bølten og i Malen. Meta fløton vi bølt i Atteroms til Jørgen Marie Kjerbæk. Og hørte jeg et. Ja, og vi kan si det så. Det er første OE og i Höllene vid chattner tar i Oscar effektnast om häsa hatt ett utspel från Meta av flöton tja nästan någon. Men Kyndil släpper skrätch någon och kan fram in kommunen. 96 till nästan 70 minuter efter. Emily Andresen. Vi tackla Iron. Detta skott över löst av. Men nu just allsamt troplart att Kyndil tills som att få bulten fram i sig nästa värne. Och annars har få Leygardagin så är det tvåtest fram i sig nästa värne. Emily Andresen kör med räddning ut i högre. Den får skakt inte för först Kyndil. Och så där Joe öppnar. Här till Sager Petersen en annan affär släpper till en goa mål men tar över öppnar och träffar ståndstan fler för nu. Kyndil center. 2 minuter 20 sekunder efter att förra hålla i av så första stepa finalen. Vi chattner. Och FAXE kondi stepa ta första och vi vill lära vi chattner. Sunnudagur är nästan nu en Kyndil. Men nu Kyndil ut just för efter. Och
Och väl färd från mitt och flöten och bulten snudgen om Alveran. Mitt av flöten. Färsnukten av bulten och i Male och Kyndilsvärlden Krevja prat vid sina läggare. Støv var 6-6, tar vi Neistin tog Leykbra for løt og Søljan. Søljan hever Neistin økt opp i 26. Og Kyndil søkte han seg til gåen ravon fra Leygardagin. Halde stor Leygardagin i sansløtning. Har vært malverende kanskje, følger med sammenstøtter Solvi, gåen Bjergskån og Kyndilsmalen og Bjørkjøn med Njakstøtter, vi rymmer Bjergskån i neste malen. Så toppskyttan Haas vill inte ha det helt ned vid haktölene. Det må være Sigrid Hanstøtter til Neistin og Hertis Høygaard Petersen i det vant av Migdas Leygardagin. Og Kyndil etter Allobe. Søknans etter en frelsande malen nå. Og det plass ut i høyre vannsje til Toro. Toro Akraløy, men en bjerging fra Bjørsk, Kjermein, Jakobstøtter. Og Neistin kan fra fram av dødja. Kristianna Holm Rein kom inn av høyre bakja. Neistin om, for bølten just her. Og man ser på at han kjøkken tætna sen Neistin, vi taklet og sent. Og det brottskast Neistin. Først for det vi så ikke henne. Kristianna Holm Rein og Kjibars på en av veien. Sikri han støtter for å ta brottskastet. Og tar Gjeron til Løytar. Og Neistin nå kjører opp i 11-6. Her holdt surskott etter. Kjemmer Emily Andresen skott og Neistin just som der har hoa færa fram med at få et eika allop eller sans allop. Hesse med en halvna. Hesse med en stetjen. Så vi er brukstad for frukastet til Kyndil. Neistin fram med fær Sabækjettene lengt bort fra spelen. Emily Andresen. Velfærre og brottskast. 20 sekunder etter for holdet ikke. Tøyen ikke stekka. Tøyen tele nyer. Kyndil ånga sekunder til av brottskastet. Det er Emily Andresen mot Bjørk Kjermein Jakobstøtter og i neste mål nå. Nå Bjørk Bjerger! Neistin har 5 sekunder til få ikke tøy at gjennom av bøltet. Det går skjøta hiene, men gjør det ikke. Ma be om ombering. Her ja, hva skal jeg? Nei, de har alt ikke teller. Jeg så ikke klokken at treffe 30 minutter når jeg vel Arens gå til Fettler. Så høres luren ikke finne 18 av Mali fergen. Nei, Mali ikke vi kjent. Så ombering Neistin ikke natt for så vidt. Neistin, korsene, 38, 11-6, skåret. 4-4 her i så seneste 5 minutter. Og få lagt verden en sjekk ved midtelen. Arnt her kunne få inn i skifterommet her i chatten her og prate om hva skal bøtes til sett med håndlag. Til Kyndil og hever mer slukt at prate om. Det var enda 5. Bjergjen til Bjørkjømen Jakobstøtter som tar brottskast her. Og ja, det som så enda vi har vært senest av støv av Neistin. Men en dyster i Bryøye. Jan Kyndil lydde ved 8 for fest, og så Neistin som tog seg etter. Kyndil som hei hoa min kommunen, og der stod Legar jant av i 6-6. Ta brottet for Neistin å renne vel undan. Og fremmefyr vi 5 malen her vid Stetjen. Stekkeren ved den 4-3, 11-6 til Neistin.
Lini har varit ju prata Ivalest fäcknare prata i nästa rum någon en Kyndilsrum någon här och stats någon är först och stepa finalen vid Tjaldur. FAXE kondi stepa finalen i Midfield. Jenter 16 kör nästan en Kyndil är igång. Kyndil börjar 5-8-4 11-6 nästan. Och Kyndil börjar i bulten och kan jakstra Aminka och Monen. Här till Søjgaard Petersen här att Emily Andresen lär bra och tar verir en utvisning åter till Asso Leo Sol Ellefsen Ness. Kyndil Måne Hoxa, detta var just här och vi vet att det törva av era en flyer i 2 minuter. Emily Andresen, Randi Petersen, Emily, här till Søjgaard Petersen, Vanda Miklas Leygardagin i Frölsjö, och så in till Mario Paulsen Hettestal, Etna Søljan väl. Just här, och Kyndilsvånen törva igen. Om vi kunde köra Kyndilsdelen så var det Tora Akraluja högra vunche. Oj, inte brottskast här. Kyndil släpper av starter. Plus Vinstra vunche. Oj, det är sån extra golv här. Inte vant jag färtag. Ska jag säga dem att det Sigurd Leo Goodson är högra vunche tja Kyndil och i vinstra vunche är Helena Sundman alltså Pettersson. Och här är Kyndil later. Här till Søjgaard Petersen. Och en som är den emot frukast. Emily Andresen, Herdes, Randi. Lägga på sotar skyne. Jag ska köra det här långt hot nu, men bättre framåt för det. Och Björkman Jakobstad kan sätta bulten igång till alltså nästa händer. Vi har fullman här om 12 sekunder. 1-2 till nästan. Vi har spalt i 2 minuter av sättna hållet. Sigrid Hanstedt är kipa spel i här meta av flöten. Och för skjuta själv, oj! Per lösta döden skott av er. In mot Javins Rabache och Böttren sitter näft i målen. Lutsen drar. Plus ut i högre tjärtsen, men det får skaknet där här som förra. Randi Petersen blir av. Vi tackla. Böttren Corweir. Här till Søjgaard Petersen. Och sen Böttren läser Neistin släpper av Stavio när Sigrid Hanstedt är för fältra honom. Och skårar. Sätter han tjej till Neistin. Och Neistin har rökt om månen ner i sätten hållet. Där måste vara 15 målet till Sigrid Hanstedt. Här till Søjgaard Petersen. Emily Andresen. Vi tacklar. Katsen Roger Isfeld vid tacklingsnäm. Gå välja till nästan hon här får stäcka. Jag ser att sökningar någon på några mata Josh Van der Mitchell. Randi Petersen bjöd med 4 och ett Jernvel. Färbrottskast nästan. I hållet då. In i bjöd över Hilton. Brottskast.
Da är Hertis Højgaard Petersen som får röna sig från brottskast. Strigene. Måte Björkjemen Jakobstetter. Och så sparsar han in. Brestar han in I ståndsna. Fjorda målet till Hertis Højgaard Petersen. Skorar ett surmål efter Luttlar Lötom. Det skår Helmins av Kintsmål nästan Sigrid Hanstedt drar att det är väl spalt ut av högra vång. Hanna Thomsen fick inte Joshua Dalte hösten I hösten. Jag sökte. Gia John döttrar av Signe. Sen spelar igång dator. Efter att hon var tackla. Med av flöten. Sigrid Hanstedt drar. Det är Katsen. Missar bulten. Nej, för en natter. Ankorsväckna. Och så stöcker bulten I nätet. 14-8 till nästan. Kyndil aldrig bättre. Randy Petersen. Den björ av. Slutar han tackling av sig. Men ända bara blir vera god nästa värja. Hertis. Emily. Akkurat var bulten här. Randy. Hertis. Gör av. Stajsar väl Lissan här. 15 målet till Hertis Højgaard Petersen. Neistin Jarl Bjatter. Gå fjärra. Rymmar spelen till Gio. Tjonadötter. Gott nästa spel nu. Helena Sundva. Nalso Pedersen vi. Gå on. Vångskåde. Eller så ja. Olja. Fick jag för en fädra spalt något annat stack laser. Sigrid Hanstedt. Det är plåtsat I högre till Hanna Thomsen men rymmar Bjärging. Från 5 och I Kintsmallen. Tosle Herver Hansen. Ja på skjota. Och Bjärging. Björsk Jermaine Jakobstetter. Satta Bjärging till henne för att lavera. Ja, Linus speklas nog så väl till på I en 5 förron här det skett någonstans. Känner speklastor eller så är. Men nu det är en stäffe ser vi som 5 mål av mån eller så. Gia John det upp på skjota. Anche Frigga ser så stövne. Emily Andresen. Stefan vi och så fett ända en utvisning. Hon har reached neck kvar nästa kvinna av någon idag. Leygardagin med touchdown någon Kyndil. Emily Andresen. Katsen Roach Usveld vid utvisningen. Så Kyndil efter en Leygardagin. Vi har en Leygardagin flera. Och en vån om att tappa till Akakti att ta. Och här som bötsen läser och kvar för att komma först rätt runt här så Kyndilsbacken först. Emily Andresen som runt först efter. Släppa I sketchen här av Oliver Kyndil. Hertis Højgaard Petersen. Ja, poänga. Och frigast. Tackling. Abachen. Honja Daman kom upp. Lever där högra batch och välfärdig och rymmar mål. Herver Hansen. Ja, nästa för öle högst. Av vänstra back och mina cha. Kyndil. Herver Hansen där bara högra. Chesa Dalta som på vägen. 15-14 Neistin. 4 mål av måne. Gå till efter. Sigrid Hanstedt. Vi tackla. Maria Paulsen Hettestal vid tacklingen. Sigrid Hanstedt. Rymmar Bjärging.
Femja, sammansätter Sol. Och så plus i vinstro. Men Bjärking i vägen, Björsk. Kjærmen Jakobsdøtter, också närstanda bulten. Ja, jag skriver 5 sammansätter Sol och Kinsman för Tjej Bjärskar och nästa malvariant Björsk. Kjærmen Jakobsdøtter 4. Tjej Bjärskar. Och det ganska just att det är det att nu då året linjen speglast. Bjärskar så Bjärskar. Kyndil för inte orda. Min kommunen nästa flott vi skottet som vi stäcka. Så känns det framåt här. Här är plus till Sigurd Gottesen, det är så första syfte och så för Herdis Höger Pedersen. Leyband ja men Sigrid han stöter i Midvärden för tackla. Kyndil hever törva att få tuttar målshotting tror han snivium till att det här finns ju stäcka målshotting nästan någon sås. Han tog utlägga som mitla liva vi och här innan stikt upp att sin omavere men han är läser och så för nästan stäter. Sigrid Hansen hon pratar med inte håll Vråregva och för bulten in. Oj oj oj. Och det var satta målet till Sigrid Hansen Sigrid Hansen vi en öljon törre. Jag räknar i halvå. Jag har sett en German tur efter hur så väl hon nu annars fransa. Emily Andresen och för några platser men Björksbjerg är ska vara så vara en utvisning och till nästa toppskyttan. Sigrid Hansen som ja då man kört för en touch att hon är först. Kyndilsbatchen. Likna stöd till Kyndil att han får 5 mål och efter en Leykara. Flera vötlån tar nästa 2 minuter. Och till halvtid så eisne. Till högse så eisne att Kyndil vet nu. Ber Simon Heimars Pedersen om att prata. Och rölja nagreinlir här vi har säga. Vi ser någon Leybeiningon. Allt en rönt till dess att Kyndil kan kakna ut av häsar nästa 2 minuter. Först då min kommun vi en 2 mån. Malon nu. Så ständer. 2 månader bättre. 5 mål tidjast. Rattlanek och i mån till ta mål tutläggan i varje stund. Knapper 20 minuter är under Verbergs 9 minuter efter. 9 minuter 11 sekunder efter ja. Häsar stäva-finalen och så är det snurras ju med att röna allt vad du kanst. Tar nu jam notnar. Neistin. Termala stövne. Nu går jag hört en brottskastare i stövn i Arjen, ja. Herdis Höger Pedersen och emot Björsk Kjærmen Jakobsdøtter. Skorar. Satta målen här. Herdis. Neistin, det är bra. Hanna Thomsen, meta av Flöton. Asalea Mesh. Meta. Hanna. Meta till. Tria kommer att stikna. Meta. Det är bra. Gå plats till vänster. Snäpp pratar vi neråt. Och vi stäcka, ja. Där klarar körde halta sig. Tjänstjänter. Och ända vi att tackla oss sent. Vi stövne. Meta Flöton för själv att ta brottskastet. Vi måste 5 sammansätter Skjold och i Kyndilsmalen.
Hon skorar. Möter av flöton. 16-12 till nästan. 16-12 till fjärde målet kör med av flöton. Berlin vi utvisning och lötene. Spelar 5-5. Kör plåser till Emily Andresen och öppen där vi brukar för Fríggjadagin på där och släpper bollen som ändrar mål någon. Maria Paulsen heter ställ spelar på Signe. Hertis. Att det släpper hon av kanten av Leygardagin och hon snäger sig att han fram i och vill tackla. Søljan till nästan. Och Kyndil har törv av mål i här. Hertis satter. Och för bollen in. Håast. En nästan målvärden. Hur hoa där som bollen om. Søljan 13. 4 mål av månet. 13. Sätta mot Farner av sättna hålla inte. Här kan bemärka. Det var arbete på att få stövtalen av Skutjan. Här plås till Honno Thomsen. Och rymmar Bjergi med bötter stöcker ut och sikrar hans stöter och hon skårar. Känta målet till sikri för hela världen. OFB. Kyndil. Och Kyndil och med att rätt stövna. Det brukar för Fríggjadagin just där böttren så kanske helt ovanta. Stepp fram i nästa värld innan sikna. Här. Ja, skott ut från Onjo Trublas Björsk i målen. 8:e Bjergin till henne. Det blir säkert hans att det till strax. Oj, ett mål. Nujan. 13 till nästan. Oj, lite mål. Fra Sigrid Hansdötter. Zimmar utsökt. Kostar så en utvisning av enom. Brottlegersplås. Maria Dantal Olsen. Tåle Kyndilspel till Ryssland. Maria Dantal Olsen. Här. Bollen just som hon har runnit sig rätt i stövna. Tuttingar mycket mål till Kyndil. Men här är en Leygardagin som är. Och i hoppla. Nuttjana mål till Sigrid Hansdötter. Vår som målater. Nuttja att de 20 nästa mål. Oj, för Emily Andresen. Etnast Eisner. Går att sagt för henne. 25 nästan. Och det är då. Det är just ett kort här efter Leika. Sigrid Hansdötter innan Signa. Gia Jonadötter. Rymmar Bjergi. Och Femja loftar bulten. Här efter. Så ska det vända dist. Bjergi går friar stöv. Teja vonna. Tjachinja här. Oj, det tjänar väl här. Helena Sonva Pettersson. Av vänstra vånche för bulten ölja väl. 26, 4 mål av månen. Neistin Jaldur, Sigrid Hansdötter. Jeronek Fett, mål inte vidkjent. Kyndil kan fram, Aminka ner i 3 mål av månen. Maria Dantal Olsen, Atle Helene, så bättre ner. Sandro Les, ja, kommer till Skivesrak.
Neistin att en runda öja. Arena högnat efter Vank. Kommer efter strikna till nästa någon. Paula Maita Nova Vigan kommer in av vänstra vång till nästa nu. Det är meta av flöten. Sigrid Hanstedt. Över tacklar just innanför marsk ser där. 26 till nästan vid här knappar 14 minuter efter att spela. Nej, går 13 ganska runt över. 13 minuter efter att spela. 26 till nästan. Neistin ska skona sig. Meta flöten. Björn Midfield och Löttbjärking kör 5 i kinsmalen. När så skott under trust och så vill det touchen av Bjärking kör 5. Och Kyndil kan föra fram av Mink och Månen till alltså 26 till nästan. Knappar 13 mot 30. Och här gott köknenbrott från Emily Andresen och tar vi brottskast. Brottskast till Kyndil och här som distan hötter vi att göra spännande efter. Det är alltså 26 till nästan 30 minuter. 13 minuter efter att spela skulle jag säga. Så det var en halver nu. Hertes färgsbult i mål i Hesafir. Björsk, Jermaine, Jakobsdötter vid Syno. Nutjande Bjärking. Framvis 26 till nästan 4 mål av Mone. Går 12 minuter efter att spela. Och Neistin. Och tämmer alltid efter. Sigrid Hanstedt. Och det längtar ut i vinstre innan strikna. Oj. Här inne högnat efter Vank. Färbölten men går värja efter det från Kyndil. Asa. Ja, väl då vunch där. Hanna Thomsen släpper sig framåt korsne. Sigrid. Hon släpper fram vid lägaren. Så släpper han innan. Sigrid, ja, jag aldrig bor efter här. För jag fättar en utvisning. Går till Kyndils toppskyttan. Här till Søjgaard Petersen. Som vi visste av öttle för att det var tackla och sent. Och så nästan att det är i någon som minner om fotlånt hemmarhalde av stövene. Här är en ega plås till katsna. Men inte mer än att det var misstag. Är inte helt vis som det har dömt fet eller tråk emot nästan jag som förre. Inte helt vis röjt det. Men gå till för Kyndil. Håast. Teire. Och i underlåta. Så kom där min kommun i 3 mål mån här. 26 till nästan framme. Så är det 22,5 minuter efter. Vi spalt. Vi Herver Hansen. När vi är så börjar det nästan så lägare men det är nästan inte. Maria Damtal Olsen. Herver Hansen. När går man för? Tror på sig Kyndil att spela emot nästa värld och ger en flera. Och Neistin kan föra fram att dödja efter Sigrid Hanstedt. Näga plåser. Oj, så misstag. Kasser Roach som Leiba men Sjön Michelink. Och Kyndil för bulten efter. Nu att en liten måltorskar till Chabanlin. Kyndil kan just ha allt out. Skulle ganska äste och svekna skunda sig där. Framvist 19 mot 30. Maria Damtal Olsen. Emily Andresen. Och på Kjell. Bäntat först sig ut. Hanna Thomsen loftar bulten för nästan. Framvist 26 till nästan. Sigrid Hanstedt är bra.
Man till mittfyrre. Tackar ferien av bulten ner nästan till så. Då Asa. Katsen. Asa där. Och Sigrid. Sigrid Hanstetter. Och på enka. Och väl spalt ut till honom Thomsen. Oj, mål! Tror akkurat hon också att detta var ganska nära spux, men måste ju för att få en skottvinkel här. Ja, skottvinkel blir ju öppen. Lite mittfyr Sigrid Hanstetter vi en flott mål. 21-16 till nästan 8,5 minuter efter. Hertes kombinator. Emily Andresen för frukast. Maria Paulsen Hettestel. Spelar upp på Sikne. Maria Damdal Olsen och Astrid Hertes Högard Pedersen. Cross to bulten där. Frukast. Cross to Möllach. 8-30 nästan 8 vi 5 mål natter som Monon tar vunnit sig. Vi får hålla igen. Nu gott känt spel och Hertes Högard Pedersen. Där bulten snilt i målet. 21-16 till nästan. 6 minuter, 4 sekunder efter. Mesta av flöten i njötter. Så nästan nå hon steps alla med en jöknen och skårar. 22-16 till nästan 6,5 minuter efter. Hertes Högard efter. Och efter här hon bulten snilt i målet. Fighter vi henne 8 mål här till Högard Pedersen. Tjej minuter efter att leka. Ja, hesar Stefan-finalen. Tjagento 16. 4 mål av Mone. Det är inte helt livet än. Men först nästa mål. Forskar Steipenon. Ser stäckliga nektattare. Blåa parsen av henne. Här Hanna Thomsen för bulten och skorar själv hesa för. Angenega flickvar här, men är flott mål korsene. Fighter vinner 4 mål Hanna Thomsen och så Björslofta hesa bulten. Och så halvtid är nästan fjölten så smått i färna fruast om att det är tidigt som att ha varit nästan. Och vi släpper han nästa första FAXE kondi step vi lät i hötlen vid chattner. Sigrid, Asalea. Astons nu ut. Nästan enda bulten han har troffe. Och så för en själv Asalea skorar. Ja, möjligater. Arvetchen. Och det högre Hanna Thomsen hon fritt bulten och det är inte lögn och sin annan vid igen till värsk så är snä. Troffe en tjänstagare vänner och också hela Marvin Showan. Emily Andresen tveit så väl jukt ner men här så frukast. Maria Damdal Olsen och efter Hertes Högard Pedersen. Verkligen stärskast av öppnen tjatchen det. Här skorar helt nu och Kinsmal nästan nutje mål för ett till av vera av sån Achan Kinsmal någon. 4 varmer touch för Hacktull någon. 5 minuter efter och gospel till Maria Paulsen Hettestel. Välspalchen Salo. Så får jag läsa här det finns ett dubbelt utvisningsnamn. Och och finns ett dubbelt utvisningsnamn kommer vi se i hötlen i chatten och det är Stiglägaren inte klar enast. Här inne högta till vank och Maria Paulsen Hettestel just där skräm Aljan. Man ser som är så inte vad det är just kvar och domarsk. Men ströja
och harst. Med Leygardagin. Vi är för dem. Knapper 5 minuter efter 24 till nästan spel 5-5 här går plats i vinst här tar short av Jor Maria Kjerbeck. Det cyklar han till mittfältet. Så att Jor Maria upp på plats här för. Oj Bjärgink. Hemja sammansätter Sol. Rimmar Bjärgink. Stor Bjärgink. Och Kyndil och jag uppe. Här till Højgaard Petersen. Så ensam att den emot för frukast. Emily Andresen, hon plats och skorar väl. Go outside, got Chucknenbrod from Emily Andresen. Sigrid Hansdötter efter. Vi tackla. Tora Akralöv i tacklingen. Samstad vid Marie Dandal Olsen. Asalia Elfsenes. Sigrid Hansdötter. Meta flöto. Bajten mot min är tråkdömt. Kyndil Sverjan. Lise Atsökna. Så Fredrik Köttjent centrer. Helena. Släppa varvade bollen hårdast. Roma löjer sig någon trippelmisstag. Så då tar det med till en Chakon. Här det satt där. Finns sig plats. Frögasbörst. Etnas akkurat nästan halta fast här så just barely in i fullmanna i som stöversjönde. Ta där var riktigt väl sen. Hollywood 7 minuter efter. Ja, 20 sekunder då ska vi ärliga. Och där får inte Etnas känliga få några borsor. Maja till att de håller sig i handstøtte köver senaste Kyndilsklona. Nu till nästa så kläck var stärskast. Vi höll vi chatten just nu. 25-20 till nästan. Sigrid Hansdötter vi henne 11 mål. 11 mål. Kyndilsfärer. Vi går mål från Helena Sunneman Olsen Pettersson. Neistin efter och Jalobe. 4 mål av månen. 1 minuter, 4 sekunder efter. Neistin känner sig trygga nu. Nästa folk. Ikke Iva, nu plats. Ut i venstre. Jor Maria Kjerbeck. Ötjomonen. 26-21. Avrals för efter Emily Andresen. Kyndil pintar väl och månen. Kyndil kommer vara. Kyndil inte. Skulle inte vara så tjättar. Onkurs väckna. Men det var månens beskapter. Från så stövne 6-6 som växer upp i Hållaxen 11-6. Och så var Skräin händer. Mest av flöten för nästan ner. Och na mina. Kyndil Sverjan ströjs väl. För att vinna bulten i reisene. Goda tacklingar här nästan. Sätt upp att det Marat Sumfa om vi kan säga så här. Och nu läckar Brester. Från nästa fjältne. Smötler av foton. Här kommer så eisen faktiskt en goal average från Leygardagin. Här till Højgaard Petersen. Spaltan gåendes. Men det var inte något mycket. Men det var så. Punktum 4 första. FAXE kondi i steg på finalerna. Vi chattner. Neistin för att vinna. Kyndil. Ska avgräva ett senast av brottskast.
Och tar vi Björk med Jakobsdötter som är färja vid att Bjärka att touchta sin i det som kan fäknas. Neistin vinner. Och kan fäktas om att vara första liv släpper en liten stejp vid Tjaldur. FAXE kondi. Stepa kappingen, skott igång. La stepa final och vikeskifte, skott igång. Och till nästa folk. Vi är fäktare. Och fäkta kunna lägga lite syndra att säga att det är sån hur någon i valtar. Ta kvinnolinje. Alltså vuxna kvinnolinje. Pressa samman här och i annan kväll. Vi är inte nästan till Lokos 26-22 om man har låtit över att vi Dranger 16-finalen till somlast Neistin. Och ständer över med och har 41 kilo med en. Neistin vinner 26-22. Säljer efter stora diss från Sikrihansdötter som vi ett mål om helt stora Leygardagin i dag. Vi tackar för det henne.